Och då är vi framme vid interpellation nummer 4. Vad innebär tobaksriktlinjerna? Och interpellant är Malin Öst, Vänsterpartiet. Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då lämnar jag också ordet till Malin Öst, Vänsterpartiet, till lika interpellant. Varsågod. Hörs det nu? Ja. Bra. Tobaksanvändningen minskar i Sverige. Sedan 80-talet så har mer än 1 miljon svenskar slutat att röka. Och det har hänt jättemycket bara de senaste 10 åren. Så att det är ju väldigt positivt. Men vi vet samtidigt då att skillnaden i tobaksanvändning mellan olika grupper ökar. Och det har många varit inne på de här dagarna. Monica till exempel och Anita med flera. Att det här hänger ihop med socioekonomiska faktorer. Att det är vanligare att personer med låg inkomst röker dagligen än personer med hög inkomst. Det här vet vi. Och jag menar då att kunskapen om att socioekonomiska faktorer har en stor påverkan. Det ställer krav på att insatserna inte bara riktas mot tobaksbruket som sådant. Utan att de också försöker att adressera bakomliggande orsaker. Och jag hittar att regeringen skriver i sin nya ANDT-strategi, alkohol, narkotika, doping, tobak, att jämlikhets- och jämställdhetsperspektivet måste tydliggöras och genomsyra ANDT-arbetet på alla nivåer. Så jag tänker att en riktlinje kring tobaksbruk kan aldrig vara tillräcklig i sig, utan det blir istället en del av ett större arbete. Men hur det här samlade arbetet ser ut i regionen Östergötland tänker jag få bli en senare interpellation. Idag så skulle jag vilja fokusera just på den här riktlinjen då, som regionen har antagit och som också har skärpts från och med januari 2016. Många kommuner och landsting har riktlinjer kring tobaksbruk. Det är lite svårt att hitta aktuella siffror när man går ut och letar. Men det som man kan se i alla fall är att det finns två huvudspår i inriktning på riktlinjer så att säga. Och de flesta landsting och kommuner har valt att ha en riktlinje som gäller rökfri arbetstid. Sen finns det också de kommuner och landsting som har tobaksfri arbetstid. Och Region Östergötland har antagit en riktlinje där man har tobaksfri hälso- och sjukvård. Så det betyder då alltså att riktlinjen gäller inte bara cigaretter utan den gäller också tobaksprodukter i vidare bemärkelse, snus till exempel och e-cigaretter och liknande. Och sen gäller den heller inte bara medarbetare utan den gäller också patienter och besökare till våra verksamheter. Och enligt den här riktlinjen och den skärpning då som följde i januari 2016 så är regionens verksamhetslokaler rökfria. Men från och med januari så inkluderar man också utomhusmiljön. Till exempel då hela sjukhusområdet på våra sjukhus är numera rökfritt. Tidigare har det funnits särskilda platser utomhus där rökning har varit tillåtet. Nu är de borttagna. Och det här betyder ju då till exempel att medarbetare som vill röka måste stämpla ut, byta om till privata kläder och lämna sjukhusområdet. Medarbetare får heller inte snusa på arbetstid. Eller man får inte snusa vid patientmötet, heter det. Men det betyder ju på arbetstid. Och patienter och besökare som röker måste också lämna området. Och det här är en ganska stor förändring av riktlinjerna och det är därför som jag har önskat ställa de här frågorna då. Och då är den första frågan hur regionens riktlinjer och den skärpning av riktlinjerna som kom i januari, hur har de tagits emot ute i verksamheterna? Hur lång tid har jag kvar egentligen? Din tid börjar och var klar. Mm. Men jag kan nöja mig där. Jag har ställt frågor hur riktlinjerna har tagits emot ute i verksamheterna och om man vet om de nya riktlinjerna har medfört att patienter har skrivit ut sig i förtid. Och sen också om lite förtydligande kring snusning. Det var det jag frågade om. Tack. Tack så mycket. Då har Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna, gjort sig redo för att svara. Varsågod, Kristoffer. Mm.
Tack så mycket Malin, och tack så mycket för en bra beskrivning om dels rökningens negativa påverkan på hälsan, men också de socioekonomiska skillnader som det finns i tobaksbruk. Det är väldigt roligt att se presidiet sitta och svalka sig faktiskt. Men vi som kan vara här uppe kortare tid är ju tacksamma. De frågorna som du hade, för jag tycker det var en rimlig ingång du hade, att det finns ju väldigt mycket med det tobakspreventiva arbetet som man behöver ta en större helhet om och som inte bara handlar om de här riktlinjerna. Bedömningen är att de har tagits emot till övervägande del positivt. Sen så tror jag att med den här typen av förändring som det de facto innebär i människors möjligheter att välja hur man ska bete sig, alltid har några som kommer uppfattas kraftigt negativa. Det måste man såklart jobba med. Man erbjuder också stöd för medarbetare att sluta röka, och man har erbjudit alla chefer stöd i hur man ska hantera och diskutera det här. Så att jag tycker att det här är en väldigt, det ska jag säga, jag tycker en väldigt positiv del att vi skapar rökfria sjukhusmiljöer. Den andra frågan är ju om det är några patienter som har valt själva att skriva ut sig i förtid. Och det har vi inte följt upp på det sättet. Och jag är inte säker på att det fullt ut går. Däremot så erbjuds ju alla patienter stöd med att vara tobaksfria medan man är inneliggande. Och det kan ju vara både med läkemedel eller med motiverande samtal. Och vi har ju också fått rapporterat idag om att antalet medarbetare som söker stöd för att sluta röka har ökat ganska kraftigt sedan man införde det här också. Sen den andra frågan om snusning är likställt, så är det ju inte så. För där har man ju gjort bedömningen att det påverkar inte tredje person om till exempel patienten snusar. Däremot så har man ju ställt krav på att patientmötet ska vara tobaksfritt. Och det handlar ju om respekt för patienten i det mötet. Och sen om personalen vill på sin rast gå och snusa, så är det fortfarande fullt tillåtet. Men jag skulle vilja lämna de svaren, och så får du fortsätta om du hade några följdfrågor. Men tack så mycket för en bra interpellation. Och sen så tänker jag att vi får fortsätta att följa upp det här. För det är klart att det kan upplevas som att det blir skräpigare, stökigare. Eller att det blir annorlunda nu när man har tagit bort de här rökpåsen och så vidare. Men överlag så tycker jag att det här är en väldigt positiv ingång. Och jag tror att vi ska se till att vi har fler tobaks- och rökfria ytor i vårt samhälle generellt sett i framtiden. Men tack så mycket. Och då är replik begärt utav Malin Öst. Varsågod. Tack så mycket för svaret. Jo, men jag tänker så här att när man tar fram en riktlinje som arbetsgivare, så finns ju arbetsledningsrätten som gör att man har den möjligheten att göra det. Men då brukar det vara praxis att man tar fram en ny policy eller en riktlinje i samarbete eller i samverkan med fackliga organisationer eller med medarbetarna. Så att den här riktlinjen blir förankrad, att den blir realistisk och att den blir möjlig att efterleva. Och det är väl just kring det här med möjligheten att efterleva den här riktlinjen som jag har lite funderingar. Jag tänker till exempel, man kan tänka sig massor av olika scenarier, men om en patient vill gå ut och röka och inte kan göra det själv utan behöver stöd och hjälp av personal att göra det, gör man överhuvudtaget det längre? Och om man väljer att göra det, har man tid att göra det? Har man tid att lämna sjukhusområdet, så att säga? Sådana där funderingar som liksom dyker upp. Och så tänker jag också om det här med att om patienter har valt att skriva ut sig i förtid. Jag vet att exempelvis beroendekliniken för statistik kring det här och har gjort under en längre tid. Och där är det inte helt ovanligt att patienter skriver ut sig. Just för att trappa ner ett tungt missbruk och så samtidigt förväntas vara tobaksfri kan en del patienter uppleva som för svårt. Liksom så att det skulle också vara intressant att samla in den statistiken och göra en uppföljning på det området. Jag tänker att psykiatrin står också inför utmaningar. Det är ju en verksamhet som tidigare har haft dispens på det här området. Så undantag. Ja, tack. Och då genmäler begärta Kristoffer Bernsköld. Varsågod. Mm. Tack så mycket. Jag tror att det här är det är viktigt att man låter den här typen av förändringsprocess ta sin tid när det gäller medarbetarna. Jag tror när man har så många medarbetare som vi har och en så pass stor organisation, så är det svårt att skapa den typen av delaktighet som gör att alla känner att det här är en riktlinje som man har varit med och tagit fram. Men det är klart att däremot så på flera års sikt så kommer man ju såklart i takt med att man diskuterar det här vid varje ny anställning, vid varje ny rekrytering, i takt med att man har kontinuerliga samtal om det här, var väldigt tydligt, och jag tror att den kommer då också kännas mer naturlig. Och om ett antal år så tror jag att det inte ens kommer framstå som att det är rimligt att man någonsin har rökt på sjukhusområden överhuvudtaget. Den andra delen så tycker jag att vi får fundera och titta på det. Vi kan se om man kan göra det ihop i hälso- och sjukvårdsnämnden. Om det är så att patienten med stora behov har valt att avstå från vård på grund av att det är
tobak. Det är en sån sak som vi skulle kunna se om man kan följa upp bättre och se om man kan resonera om hur man kan göra det. Vi har inte fört någon sån statistik. Det är ju statistik som man har fört i sådana fall lokalt på sin egen klinik. Utan det är inte sånt som vi har efterfrågat från central nivå. Men det är en sån fråga som jag tänker att vi kan ta med oss och så kan vi titta på och se om det har gått ut över jämlik vård eller patienternas möjlighet att få hjälp och stöd för att sluta till exempel missbruk eller återfå sin psykiska hälsa. Och med det så var det även slut på replikskiftet och det är tomt på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad?